Hej, jag heter Cecilia och jag är hörselskadad. Jag är 13 år och går i Övermalax skola. Och jag som döv på ena sidan och har som en hörapparat där. Men nu ska jag iväg. Min hörselskada upptäcktes när vi lekt trasiga telefonen. Och så sa jag till mamma att kan du viska i andra öra för jag hör inte på det där. När jag träffar nya människor så är det min hörselskada inte första jag berättar om. Men kanske det fjärde eller femte. Och det här är då min hörapparat. Så det är först en skruv och sen är det den här plattan som är magnetisk. Och så har jag magnet här på min hörapparat också. Och ibland om man är på hörapparaten för länge så då börjar det som folk brukar då och då fråga saker om hörapparaten. Det gör väl inget att folk frågar. Jag tycker inte det är så jobbigt. Och jag berättar gärna. Jag tycker inte längre det är jobbigt att ha hörapparaten på olika ställen. I klassen så har läraren en mick. Och när läraren pratar i den så hörs det mitt öra via en slinga och en minimick som det heter som jag har. Och de andra eleverna har en mick som liknar lärarens. Så, men när de ska prata i den så tar de upp den och sen trycker de på en knapp och sen pratar de. Och sen släpper de knappen och sätter ner den. What have you done during your Easter holiday? Lynn, please tell us. I have played football. När jag har det här systemet i skolan då, så då måste jag anstränga mig mindre för att jag hör. Tidigare förrän jag hade det här systemet och den här minimicken och hörapparaten och allt de grejerna, så då var jag jättetrött på kvällarna. Jag som kom hem, gjorde läxorna, åt och sen låg jag i sängen resten av kvällen tills jag skulle gå och sova. We will begin by listening to the text. Jag tycker inte det är så jobbigt att använda hörapparat, men det finns någon sak som är jobbigt. Till exempel på engelska lektionen så går jag ut för att lyssna på det här med ljudfilen. Det är lite jobbigt. Chapter 18. Revision. Dangerous snow. An American adventure. Jag måste gå ut på engelska lektionen för att när de andra lyssnar också på det här så då blir jag störd om det blir som dubbelt. Det är svårt för mig att höra vad andra säger när alla pratar som på en gång. För en hörselskadad i sådana situationer så är det lättare att uppfatta om alla bara lugnar ner sig och pratar lite saktare eller lite som försöker prata en i gången. Riktningshörsel, det är alltså när man till exempel är i trafiken och så kommer det en bil så kan man avgöra från vilket håll den kommer. Men det kan inte jag göra. Det blir svårare att vara i trafiken då. Någon gång när jag har varit ut med mamma och pappa på vid någon väg så har de måste som typ ryckt tag i mig eftersom jag inte hört att det har kommit en cykel eller något. Det bästa med att vara hörselskadad är alla roliga träffar som man får ha med Skilla, HIA, DHBS och då man träffar andra hörselskadade helt enkelt. Så, vissa saker är lite krångligare när man är hörselskadad. Men det mesta funkar faktiskt fint.